Rebecka är mamma till 5-åriga Anton. En dag så kommer Anton till sin mamma och säger: "Mamma, mamma, mamma, med din hjälp så kan jag räkna ända till 50. Lilla Anton, han kunde inte räkna så långt av sig själv, men han hade kommit på att med mammas hjälp så kunde han räkna ända till 50. Om du bara visste vad Gud längtar efter att hans församling ska upptäcka samma sak. Men allt för ofta så räknar Guds barn ensamma istället för tillsammans. Det här är inget nytt problem, utan det har funnits med i kyrkan i alla tider. Paulus skriver till församlingen i Korint om det här problemet. Där har de börjat dela upp sig i grupper istället för att stå enade tillsammans. Paulus får skriva till dem att tillsammans så är vi mycket starkare, och tillsammans når vi också ett högre tal. Det är det här som Jesus också är inne på i evangelietexten idag, där det står så här: "Ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek." Enheten och kärleken har alltid varit viktig i kyrkan. Det är därför som Jesus talar så mycket om den. Vid ett tillfälle så säger Jesus: "En splittrad familj kan inte bestå." Och vid ett annat tillfälle säger han: "Detta befaller jag er, att ni ska älska varandra." Episteltexten berör också detta idag genom att säga: "Trösta och bygg upp varandra." Om du inte vet vad du ska göra, så kan du alltså uppmuntra och trösta din omgivning. Säg positiva saker, lyft dina medmänniskor. När du gör det, då handlar du i enlighet med Guds ord. För du och jag, vi är inte ämnade att leva ensamma, att vara utelämnade åt oss själva. Gör därför som Anton. Ta hjälp av din familj. Räkna tillsammans med din familj. Vi ber. Tack Herre för din församling. Hjälp oss att visa omsorg om varandra. Hjälp oss att våga vara svaga inför varandra och ta emot hjälp när vi behöver det. Vi ber i Jesu namn. Amen. Svårt att nå fram när själen
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.